I den här videon kommer vi att berätta om motion under graviditeten. I slutet av videon visar vi exempel på övningar du kan göra där hemma. Många graviditets- och förlossningskomplikationer har visat sig kunna förebyggas genom regelbunden fysisk träning. En bra kondition främjar fostrets tillväxt och hälsa. Motion piggar upp, höjer humöret och är bra för viktkontrollen under graviditeten. Graviditetsdiabetes är vanligt bland gravida i Finland. Och regelbunden träning och motion är bra för att förebygga och ingår som en del av behandlingen av graviditetsdiabetes. Förstoppning är även vanligt under graviditeten och fysisk aktivitet förbättrar tarmarnas funktion och minskar risken för förstoppning. Träning under graviditeten förbättrar blodcirkulationen och motverkar således åderbråck. Dessutom sover man bättre om man rör på sig under dagen. Illamående är ett vanligt symptom under första trimestern av graviditeten. Det har visat sig att fysisk aktivitet kan minska på illamåendet hos den gravida. På grund av den ökade mängden vätska i kroppen är det även vanligt med högt blodtryck under graviditeten. Men fysisk aktivitet har visat sig sänka det höga blodtrycket. Många gravida upplever ryggbesvär under graviditeten. Genom motion, såsom vattengymnastik, fysioterapi eller akupunktur kan ryggbesvären lindras. Bäcken- och ländryggsrelaterade smärtor kan också undvikas genom att den gravida förbättrar stabiliteten i bäckenet och ryggen. Detta görs genom stabiliserande övningar av bäckenbotten och genom att träna kontrollen och koordinationen av de djupa rygg- och magmusklerna. Om graviditeten fortlöper normalt kan en frisk kvinna oftast fortsätta med sina tidigare idrottsaktiviteter ända fram till slutet av graviditeten. Om du inte alls motionerat före graviditeten lönar det sig att börja försiktigt. Lämplig takt är då 15 minuter 3 gånger i veckan. Det är bra om träningen kommer igång redan under första trimestern och det är viktigt att komma ihåg att inte öka träningsmängden för snabbt. Rekommendationerna gällande motion som gravid är 30 minuter dagligen. Det är viktigt att komma ihåg att anpassa träningen enligt egen nivå. Det finns saker som man bör tänka på när man tränar och är gravid. Lyssna alltid på din kropp och anpassa din träning till dina egna förutsättningar. Om man aldrig tränat förut ska man börja väldigt försiktigt, till exempel genom promenad. Undvik träning om du har anemi, outredd hjärt- och lungsjukdomar, extrem undervikt eller övervikt om du aldrig tränat förr. Detta betyder dock inte att man inte alls ska röra på sig. Om symptom som yrsel, huvudvärk, blödningar, onormal andfåddhet, bröstsmärtor, onormal muskelsvaghet, smärta eller svullnad i vaderna samt minskad fosterrörelse uppstår ska du pausa eller sluta träningen och konsultera din rådgivning eller läkare. Det finns olika former av träning som man kan välja mellan beroende på den egna livssituationen och tidigare erfarenhet av träning. Promenad, skidning, simning, stavgång, hemmaträning och träning på gym är motionsformer som lämpar sig oavsett hur långt graviditeten framskridit. Det är bra att träna muskelstyrka 2 gånger per vecka, till exempel genom att gymnastisera eller gå på gym. Då man tränar hemma kan man göra övningar med den egna kroppsvikten eller med hjälp av till exempel gummiband. Yoga och pilates kan man även göra hemma om man gjort detta innan. Om man är nybörjare lönar det sig att gå på handledda lektioner. Då man är gravid och tränar finns det saker man bör tänka på. Undvik lagsporter, såsom fotboll och ishockey, där det finns stor risk för slag mot magen eller fall. Glöm inte att det finns risk för vätskebrist, så kom ihåg att dricka tillräckligt även under träningen. Man ska även undvika att träna i varma förhållanden eller under hög luftfuktighet. Till näst kommer vi att visa några övningar du kan göra där hemma. Före du börjar träna, kom ihåg att alltid värma upp först, till exempel genom promenad eller att gå på ställe. Efter graviditetsvecka 13-15 är det bra att undvika ryggliggande övningar. Benträning ökar blodcirkulationen och ämnesomsättningen samt minskar eventuell svullnad. Vi ska börja att visa utfallssteg. Stå med båda benen i höftbredd.
Lägg fram ena benet och böj sedan det andra så att kroppen sänks ner. Kom ihåg att det inte ska göra ont. Knäböj. Håll igen bena i höftbredd och lägg en telefonkatalog under hälarna om du har. Knäna ska vara lätt böjda och ryggen rak. Spänn magen och sätt dig ner som på en stol och upp igen. Övningen kan upprepas cirka 10 gånger. Vadpressar. Om du har en trappa hemma så kan det underlätta, men du kan även göras utan en trappa. Ställ dig på trappan med hälarna i luften. Ställ dig upp på tå och sänk sedan hälarna så att det känns i vadmuskeln. Ryggraden kan vara styv under graviditeten och det kan kännas skönt att få röra på ryggen. Rundningar och sträckningar av ryggen. Ställ dig så att du lutar med händerna på knäna. Dra in magen så att ryggen rundar sig och sträck sedan på ryggen så att det bildar en svank. Ryggrotation. Ställ dig på alla fyra och koncentrera kroppstyngden på armarna. Dra in magen under hela övningen för att stödja ryggraden. För ena armbågen först upp mot taket och för sedan armen under kroppen mot motsatt håll. Till näst följer balansövningar för djupa mag- och ryggmuskler. Ställ dig på ena benet samtidigt som du spänner magmusklerna. Rita en åtta med det andra benet samtidigt som du koncentrerar dig på att hålla balansen. Djupa mag- och ryggmuskler. Ställ dig på alla fyra och lyft en hand åt gången. Tänk på att spänna både magmusklerna och ryggmusklerna för att hålla ryggen rak. Bäckenlyft rekommenderas inte att göras efter Bäckenlyften rekommenderas inte att göras efter graviditetsvecka 15. Men före det kan det göras enligt följande. Ligg på rygg med fötterna i marken. Pressa upp rumpan och tänk samtidigt på att spänna magen mot ryggraden. Sidomagmusklerna kan tryggt tränas under hela graviditeten då det inte påverkas lika mycket. Och då är höftlyft för sidomagmusklerna en bra övning. Lägg dig på sidan med Lägg dig på sidan med den undre armbågen som stöd och böj det undre benet. Stöd balansen med den andra armen. Lyft höften från underlaget ända så mycket du kan. Sänk sedan höften nästan hela vägen tillbaka och upprepa övningen. Överarmsövningar, det vill säga bicepsträning, kan göras endera med eller utan tyngder. Till sist visar vi ännu armpressar. Ställ dig på alla fyra. För kroppstyngden mot armarna. Böj sedan armarna till 90 graders vinkel och tryck dig upp tillbaka. Om det känns för tungt att stå på alla fyra kan du även börja med armhävningar mot en vägg.